och välkommen Lisa Sjölund, strategisk säkerhetskonsult på Orange Cyber Defense. Jag har ju hört att det här är absolut det första gång du är här på säkerhetskryssningen. Och jag funderar lite, vad har varit det bästa liksom med den här och medverka som deltagare? Mm. Tack så mycket. Ja, det har varit en helt fantastisk upplevelse för mig att få vara med. Det har varit jätteroligt att få träffa kollegor, personer som jobbar med samma sak som mig. Jag har lärt mig så mycket. Och det har varit en otroligt bra stämning, alla har varit jätteglada och det har varit väldigt välkomnande. Alla tal har varit jättelärorika och jätteinspirerande för mig. Så jag kommer absolut komma tillbaka nästa år, mm, om det finns plats. Så det är någonting som du rekommenderar att man redan nu bör fundera på? Absolut, ja, definitivt. Är det något speciellt ämne som du känner att det här var intressant eller är det här jag kan ta med mig redan imorgon? Jag kommer ta med mig allt. Jag tycker att allt som har sagts har varit jättebra för mig att förstå och lära mig och ta in. Jag kommer ta med mig det här in i mitt arbetsliv och framförallt så kommer jag ju ta med mig kontakter och att ja, men våga fråga om hjälp och liksom lära från andra och andra gjort och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt i den här utmaningen vi har i samhället som stort kring säkerhet. Som vi har förstått nu av många föreläsningar. Att säkerhet är prioriterat. Mm. Helt klart. Tusen tack för att du ville vara med och jag hoppas vi ses nästa år. Ja, det hoppas jag också. Tack så mycket för att jag fick vara med.